Här är Noah Östlund. Skottläge här för Joel Persson. Bra redan går i turen. Öppet mål, Noah Östlund. 1-0 för Växjö tidigt i den första perioden. 1:10 på klockan. 1-0 i Småland. Kanske något för Emil Sylvegård. Letar efter McLaughlin. Och där kommer Bokenvall helt plötsligt. Victor Stjernborg gör 2-0 för Växjö. 11:29 period 3. Det är 2-0 vidare. Kingalo. Nu är det 3-0 för Växjö i tom kasse. Efter 18:38, målskytt den här gången, Keegan Lowe. Det är verkligen en mardrömsplats att spela hockey på för Frölunda. Där är signalen.